Vad som man får göra och inte. Sluta. Ska du testa en gång? Nej, sluta. Typ F-ordet. Sluta. Sluta med dig. Duckuk också! Bomba glatt. Ställa rätt. Sluta. Vad var det nu? Det bara kliar i mina fingrar. Såklart jag kollar upp mot kameran några gånger. Alltså jag kan inte hålla mig. Jag kan inte det. När jag bodde där, då hade jag mycket pengar. Aj! Tack, älskade tittare. Det är klart att det skulle vara jag idag. Bombaklass! Aj! Bombaklass. Sami, lägg av på riktigt. Det har jag gjort. Lägg av. Ingen kamerakoll, ingenting sånt. Så kul är okay, det. Jag ska sköta mig till 100%. Aj! De som står närmast Sami och Julia sitter och provocerar den här fucking maskinen. Du kollade på kameran nyss, jag såg det göra det. Nej, jag kollade bredvid kameran. Jag kollade absolut inte på kameran. Det gör ni absolut inte. Jag berättar. Ah! 100%.